Nu fick du ligga igår eller? Ja, det var så här va. Vänta. Ja, det sker. Åh fy fan. Jag sätter på högtalet. Hallå? Ja, grabbar, det är jag. Det har hänt något jävligt hemskt i Paris. Ni måste åka dit på en gång. Ta bilen och Arlanda nu, omedelbart. Okej. Vi ska till Paris. Ja. Åh fy fan vad det ser ut här. Det luktar ju lite ost också. Ja, ja. Men vänta. Tror du det är han? Ja, det måste jag. Okej, nu har vi en äkta fransman. Det är han vi har letat efter. Han vi ska möta. Excuse me. Excuse me. No. No, no, excuse me. Please, let me alone. No, I have some question. What's your name? Miguel. Miguel, what has happened? Can you tell us what has happened? Le mom came. I was in pain. No camera, please. Le mom, so terrible. Oh, so pain. Oh, le bébé, mask. No, so... Ge honom en örfil så här, lugna ner sig nu för fan. Nu har vi alltså intervjuat den här fransmannen. Min franska är inte den bästa, men av vad jag har förstått så har det hänt något väldigt hemskt här i Frankrike. Är det här tror du? Ja, vad är det här för jävla sunkkvarter egentligen? Vänta, det är 28. Var är det nummer 28? Ja, men då kör vi här då. Ja. Okej, bra. Ska jag stå här? Nu är vi då här framför Pigalgatan 28. Och vi ska då gå in och... Nu är vi då här framför Pigalgatan 28. Och vi ska nu gå in och intervjua en av mimernas mammor. För att kunna ta reda på vad det är som har hänt här i Frankrike. Åh, fy fan vad bra. Här kör vi. Ja, men titta. Hey, hello. Are you Mrs. Jean-Claude? Louise, is it her? Yes, can I come in? I'm from Swedish TV 4. Oh, then, push through. Thank you. Ooh la la. Hello, thank you for meeting us today. Could you please tell us about your sons? Nicole. Student. Voilà. Lucie, ingénieur. À Paris. Si. When did you discover that he was a mime? When he was about 20 years or something. One day, strange, no good. Okay, thank you for the interview. It was very helpful. Muchas gracias. Då är vi nu tillbaka i Norrköping, för vi har fått höra rykten om att mimarna även ska finnas här någonstans. Men vi har inte... Åh fy fan! Vad menar du? Här ser vi då att de sitter och... Sitter på jävlar. Det var det jävligaste! Alltså, jag måste spy. Vad fan? Vart tror de vägen någonstans? Åh, fy fan! Stin! Vad fan! Spring, Jörgen! Fega jävel! Ner. Fuck!
Yeah.